Jag ska ta och bestämma gränsvärdet genom att först förenkla det här rationella uttrycket. Så jag skriver här då limes. H närmar sig 0. Och sedan så tittar jag på min täljare. Här har jag två stycken termer som båda innehåller H. Så jag bryter ut H här. Så jag får H adderat med 1. Och där får jag H. Så den och den går att stryka bort och förenkla bort. Så jag får limes H går mot 0. För det här som finns kvar i täljaren, alltså H adderat med 1. Och när H går mot 0 så går det här gränsvärdet mot 0 adderat med 1 som är lika med 1.